Varför skapas djävlar? Den allsmäktiga Allah skapade Satan och ondska. Vad är visdomen i det? Är inte skapandet av ondska ont och skapandet av dåligt dåligt? Svar: må Allah förbjuda, skapandet av ondska är inte ont, förvärvet av kesb eller önskan om ondska är ont. För skapelse och att föra till existens titta på alla konsekvenser, medan en sådan önskan ser till ett specifikt resultat, eftersom det är en särskild relation. Till exempel finns det tusentals konsekvenser av regnfall, och alla är goda. Om några människor lider skada av regnet på grund av missbruk av sina viljor kan de inte säga att skapandet av regn inte är nåd eller att det är ont. För det är ont för dem på grund av deras felval och böjelser. Det finns också talrika fördelar med skapandet av eld och alla är goda. Men om några människor lider skada av elden på grund av missbruk av den och deras viljor kan de inte säga att skapandet av eld är ont, eftersom den inte bara skapades för att bränna dem. Snarare gjorde de ett felval och stötte sina händer i elden medan de lagade mat och gjorde den tjänaren fientlig mot sig själva. Kort sagt, ett mindre ont är acceptabelt för en större godhet. Om en ondska som kommer att leda till en större godhet överges så att en mindre ondska inte ska inträffa, kommer en större ondska att begås. Till exempel finns det säkert några mindre materiella och fysiska skador och ondska i att skicka soldater för att kämpa en jihad, men jihad leder till en större godhet där islam räddas från att bli erövrat av otroende. Om jihad överges på grund av dessa mindre ondska kommer den större ondska att komma efter att den större godheten har gått, och det är absolut fel. Ett annat exempel, att amputera ett finger som är infekterat med gangrän och måste amputeras är bra och rätt, även om det uppenbarligen är ont. För om det inte amputeras kommer handen att amputeras, och det skulle vara en större ondska. Således är skapandet och föra till existens av ondska, skador, prövningar, sataner och skadliga saker inte ont och dåligt, för de skapas för de många viktiga resultaten de ger. Till exempel har sataner inte satts för att plåga änglarna, och änglarna kan inte utvecklas, deras grader är fasta och otillräckliga. Men i människans värld är graderna av framsteg och tillbakagång oändliga. Det finns en extremt lång sträcka att avancera, från Nimrods och faraoer till de sanna helgonen och profeterna. Så på grund av skapandet av sataner och mysteriet av människans ansvar och sändandet av profeter har en arena av prövning och undersökning och strävan och tävling öppnats så att kolliknande basanda kan differentieras och separeras från diamantliknande upphöjda andar. Om det inte hade funnits strävan och tävling skulle potentialerna i mänsklighetens gruva, liknande diamanter och kol, ha förblivit lika. Abu Bakr, den sanningsenlige ande på det högsta av det höga, skulle ha förblivit på samma nivå som Abu Jals ande på det lägsta av det låga. Detta innebär att eftersom skapandet av sataner och ondska ser till omfattande, universella resultat är det inte ont eller dåligt. De ondska och dåliga exempel som uppstår från missbruk och de särskilda orsakerna som kallas människans förvärv hör till hans frivilliga handlingar och inte till gudomlig skapelse.